Midsommar har alltid varit en väldigt stor högtid. Tidigare så firar vi ju då midsommarafton den 23 juni. Det var alltså fast i datumet. Nu från 53 så har man då lagt den vid helgen närmast. Men jag kommer ihåg som barn, så, eller barn, som ungdom när paradplatsen levde, då var det ju dans i 3 dagar där med stor underhållning. Det var väldigt mycket folk och på den tiden var det mestadels tältande. För man kom ju inte, hade ju inte bil, utan ofta så kom man kollektivt eller cyklade eller så. Så det var ju mycket tillfälliga tältplatser runt om i samhället. Sen har det blivit, så att säga, det var ju internationellt på så vis att, eller rättare sagt, det var nationellt. Det var mycket från andra delar av landet som kom hit. Sen har det ju blivit mycket från övriga världen också. Det kan man ju se, vi har ju alltid gjort insamlingar i gruppen för att få in lite pengar till omkostnaderna av evenemanget. Och i de hinkar eller bössor som vi samlar så hamnar det alltid mynt och sedlar från världens alla hörn. Så där kan man se att vi har en väldigt internationell åskådarskala. Jag är lite involverad i 12 majstångsresningar nu. Och det här har ju ökat lite grann. Det kommer och går, men det är ju, som jag sa, redan några dagar innan så är vi ute med folkdanslaget och musiker på våra servicehus och reser. Och det är jättetrevligt att se de boende, att de verkligen lever upp en sån där gång och har minnen från sin ungdom och de kunde vara med i dansen och resningen. Sen är det ju även hemma i min by Tibble har vi majstångsresningar både för barn och för vuxna. Vi har anammat den idén från lite andra byar. För jag tycker det är svårt det här när det blir majstångsresning väldigt sent. För det är ändå barn tycker jag vi ska bygga på. Så därför har vi lite före den stora majstångsresningen har vi en liten majstång vid bystugan då, där alla barn kan vara med och dansa. Och sen på själva midsommarafton så är vi ju på ett par hotell uppe i Tällberg och dansar också, reser majstång. Sen på midsommardagen återvände jag till min födelseby, Hjortnäs. Där är det också majstång för barnen nere vid Hjortnäs brygga, nere vid, på Näsbacken. Och där var jag glädjen att få förmedla mina kunskaper i lekens konst igen. Och det är så roligt. Och det är väl kanske där som jag ser att generationerna kommer och går. Det är lite lättare när det är lite färre. Men det är ändå väldigt mycket folk även där. Vi bodde ju inne i Noret som det heter. Eller som vi kallar det. Och där klädde mor upp oss. Vi var 3 pojkar och en flicka. Hon klädde upp oss i kull och maskläder då, så gick vi till gropen och det var ju även då på kvällstid så att det slutade väl alltid med att någon somnade på armen och hon fick bära hem. Sen när vi blev lite äldre så blev det ju att man kunde vara på paradplatsen. Det var ju då folkparken i Leksand. Och där var det trevligt för att i själva gropen efter majstångsresningen så hade man långdans
Men på paradplatsen fortsätter sen dans både på modern, två moderna banor och en gammeldansbana som vi kallar det. Men ute vid Siljansvallen så var det lekar, som ringlekar. Varje timme kunde man dansa där lite. Då var det en spelman och sen en som ledde de här lekarna. Jag hade ju möjligheten ganska tidigt, tack vare att jag var med i folkdanslaget, att få vara med på midsommarfirandet. På själva midsommar så har vi då den lilla majstångsresningen i hembygdsgårdarna. Det är då vi kallar det lilla majstångsresningen, för det är för de små människorna. Sen har vi då båtarna ner för älven med det mesta utav grönska som ska sitta på majstången i Gråsjön. Då är vi i båtarna. Numera så har vi tre båtar. Vi har en för kyrkokören, en med spelmän och en med folkdansare. Så ror vi ner för älven och landstiger nedanför gamla bron. Och sen har vi festmarsch upp tillbaka till gropen. Där landar vi nere vid kajen. Jag har ju också varierat lite grann. Vi har ju landat i norra brofästet. Det var traditionen från början. Ett år 90, då var det så hög vatten så det var vattendrängt hela kajen där. Så då var vi ner, landade vi vid Engelbrekts brygga. I samband med att man byggde om kajen, nu senaste ombyggnaden, då blev det också lite högt. Så vi klarade inte av att kliva upp ifrån båten och upp på kajen utan att krypa på knäna. Så nu sista tiden så har vi gått i land vid södra brofästet. Sen tar vi då fästmarken över bron också. Det fungerar bra. Ja, uppe i gropen så är det ju alltid mycket folk samlat. Och när jag kom med i bilden på 60-talet, då var det fortfarande så mycket folk så att då kunde man inte sitta där, utan då stod man för att alla skulle få plats. Och från 60-talet ner var det också kanske mest att ackompanjemanget till fjolmusiken var det då polisbilarnas sirener. Det var otroligt med motorburen ungdom och deras svans som besökte de tillfälliga tältplatser som ordnas i samband med midsommar. Så att då var det, ja, det var inte så där väldigt roligt. I samband med att paradplatsen försvann så då minskade även den delen eftersom inte vi hade någon naturlig festplats. Och det var lite, inte stilt, men det gick ner lite grann i antalet besökare. Sen ökade det upp igen och på 90-talet var det också något roligt. Och då var det att vi började dansa lite mer än den här långdansen som vi har haft traditionen där så länge jag minns. Vi började lägga på lite fler ringlekar, sånglekar då. Och nu har vi ju byggt på det här år efter år, så att nu 2019, då är vi alltså uppe i 25 minuters dans efter majstångsresningen. Och det är jätteskoj för att det är en väldigt bred åldersgrupp. Det är mestadels äldre tonåringar och yngre människor, ja, yngre vuxna som är med och dansar. Men att så många år efter år kommer dit och lär sig danserna, de sjunger jättebra. Så det är skojigt att leda de här danserna. Lite incidenter har vi 98. Då gick stången av. Det var i samband med resningen som rätt var det som brakade till.
Som du var så är ju stommarna i våra, bland annat hjärtat, är ju i metall. Så att det höll ihop stumparna, så det föll inte ner några delar, utan den vek sig, toppen vek ner sig lite bra. Så det, ingen skadades, så det var skönt. Vi plockade väl ner den och tog bort det som var löst och reste stumpen. Det blev inget tal det året, men vi dansade i alla fall runt stumpen. Ett år så, det ska ju vara attiraljer för att resa. Saxarna är de viktiga. Tack vare dem så kan man ju hjälpas åt att få upp stången, för att på något annat vis går det inte, i alla fall inte med människokraft. Men sen som en liten försäkring så har man ju plankan längst ner. Numera så är det ett hedersuppdrag till kyrkoherden i församlingen. Men ett år här så då hade parkförvaltningen missat, så det hade ingen planka. Men eftersom det är vår enda försäkring i det här sammanhanget, så blev det ju då stiltiga ända till man åkte förrådet och hämtade hem hit plankan. Sen kunde vi resa där då. Och resare, det var ju från början så var ju hedersuppdrag, dräktklädda karar som år efter år kom och reste stången. Det minskade väl av lite grann, men i den här skaran så fanns ju ofta folkdanslagets karar och även från kyrkokören. Men den här skaran med så är frivilliga minskade undan för undan, så att vi beslöt att vi skulle organisera upp det lite grann. Så att det blev roddarlag. Och de två roddarlag som var aktiva då, det var mest aktiva, det var Brudpiger från Västanvik och Grannlåten, eller Seriebjörn Sunnanvind ifrån Hjortnäs. Så de alternerade. Varannat år så kom de dit och lyfte. Sen nu på senare tid så har det blivit då att Brudpiger och Västanvik har haft den här sysslan. Med lite förstärkning av enstaka från folkdanslaget och kören. 66, utav någon konstig anledning, så då åkte Leksands folkdanslag ner på en festival i Spanien. Så då firade vi midsommar. Vi hade en liten miniatyrstång med oss i bussen, och så vi reste ner i San Sebastian där festivalen var. Och sen 1980, då föddes våran dotter. Och då tillbringade midsommarafton på BB i Falun. Det är de två tillfällena sen början av 60-talet som inte jag kunde ha varit med i gruppen. Ja, alltså, det här temat midsommar, det har vi använt kanske det jag kommer att tänka på så där. Det är ju när vi åkte till Japan på 90-talet här, så då blev vi inbjudna att åka till Nagoya, och sen gjorde vi då en 2 veckors turné runt om Nagoya, och vi hade då skickat över en ritning på en ihopfällbar majstång som vi kunde förvara i bussens bagageutrymme. Och sen var vi ute i trädgården och tog Benjamin Ficus. Det var väldigt fint material att göra hjärtan och kransar och dekorera den här majstången. Och då hade vi då i programmet var alltså majstångsresningen den centrala, eller majstången var den centrala i det programmet. Sen i samband med att Leksands vänort Tobbetsson och inbjöd till jubileumsfirandet, då fick vi Leksands folkdanslag, eller delar av det, möjligheten att följa med. Och vi hade då midsommarfirandet i Tobets uppe vid Swedish Hill. Fantastisk upplevelse att
fira en midsommar som var exakt kopia av det vi gör, men så långt hemifrån. För några år sedan då blev jag ombedd att åka till Litauens huvudstad Vilnius. Det var också temat midsommar. De har alltid en nordisk midsommarfest några veckor innan, eller några dagar innan själva midsommarafton. För att till midsommar vill då de nordiska ambassadörerna åka hem till sina länder. Men då har man en midsommarfest uppe vid zoologiska trädgården i Vilnius. Och det här året var det Sverige som hade hand om programsättningen för den här midsommarfesten. Och då hade man tagit dit mig då som ett par musiker, och sen fick jag vara lekledare. Så vi hade en majstorsräkning och sen hade vi dans runt stången med bland annat presidentskan, eller Litauens president. Så det var en upplevelse. Jag tror att det är lite historiskt där också, för att från början hade jag möjlighet att lära mig sång- och ringlekar inom IOGT-LTO. Och jag tyckte att det där var så jätteroligt. Dels att man rörde sig till musik, och dels att man fick träffa andra människor. Och det här har jag burit med mig hela livet. Och jag tror att det är just att jag får förmedla den känslan som jag en gång har haft till nya människor, och så kommer ju då växer de upp och så kommer nästa generation. Någon gång har jag väl sett att jag kanske är på tredje eller fjärde generationen som jag nu håller på och förmedlar de här känslorna till. Och jag tror att det är den känslan att kunna få ge dem den här möjligheten till glädje när det är som vackrast ute i naturen. Det är nog den känslan som infinner sig år efter år. Tack ska du ha. Jag önskar dig en trevlig fortsättning på midsommar.